Är det någon nytt? Vad händer? Den kommer med, var med i början. Va? Den var med i början. Den kickar igång från start. Ja, ni två kickar igång. Nej, Göran börjar egentligen själv, va? Mm. Lupte det. Du är majst. Nej, helvete. Jag fixar. Okej! Jo, men gör det, så kommer du in med oss. Börja inte Göran köra. Nej, jag står här med trummor, det är rätt mäktigt också. Nej, stickar han inte. Kör då. Ja, går han in. Är det klar? Var det lagom här?